kriminell. Kartellen och Alex med underklassmusik i morgonpasset i P3, Martina, David och Hanna den här tisdagsmorgonen. Vi hänger med Jan Helin som är chefredaktör för Aftonbladet. Det har kommit så många lyssnarfrågor, så nu ska vi försöka beta av dem. Andy undrar, finns det någon vice chefredaktör ifall han blir sjuk och inte pallar jobba? Nu är folk oroliga här för att du får ta beslut dygnet runt. Det var fint. Jag har en ställföreträdande ansvarig utgivare som är Lena Melin, som kliver in och tar utgivarfrågor. Hon tar akutbedömningarna varannan vecka, även om jag då juridiskt formellt fortfarande ansvarig utgivare. Okay. Men sen också om jag är bortrest, då är Lena Melin juridiskt också ansvarig utgivare. Så du kan ta semester, då hoppar Lena Melin in. Då hoppar Lena Melin in. Och då har du inget ansvar? Nej, då är juridiskt är det hennes ansvar. Mm. Ja. När de flesta läser via webben, blir annonser den enda inkomsten? Räcker det till löner och så vidare? Claudia. Bra fråga. Vi har väldigt stark utveckling nu på annonsmarknaden på Aftonbladet. Däremot så tror jag att över tid så är det viktigt att också hitta en betalintäkt. Annars blir man ett rö för vinden lite grann i konjunkturer. Det är farligt för en publicistisk organisation. Så vi har satt ett mål nu att vi ska ha 300 miljoner i betalintäkter via plus, via olika tjänster. Men går som det med plus då? Jag trycker aldrig på den. Jag blir bara förbannad. Vad i helvete säger jag? Det borde fan, du göra. Ni äger inte mig! Det borde du göra, men du borde... gå med plus. Jag ska se om jag kan göra någon deal här. Men det går bra. Vi har faktiskt till denna dag 172 000 prenumeranter i plus. Ja, men det är för att ni har tvingat in dem i det. För att först började med någon plus-annons där på första sidan som är den största nyhetssajten på webben i Sverige. Så var det någon artikel som var så här, det här är en plusartikel. Och de kommer florera lite grann här framöver ifall ni är intresserade av dem lite mer ingående nischade. Vill ni se Liam Neesons penis? Sen så är det bara var tredje nästan känns det som plusartiklar. Vad är det som hände med Robinson-deltagarna egentligen? Hur ska jag få reda på det utan att betala? Eller hur de där? Vad hände med folk i 90210? Man bara, gud, jag måste veta. Det här var engagemang från er sida, hör jag. Ni är inte P1 här. Ni som alla runt detta bord lever på statsbidrag har naturligtvis lättare att inte förstå detta. Men vi som måste försörja oss då på innehållet på en fri marknad. Det är inte konstigt. Jag måste betala löner till mina journalister. I det finns en betalmodell. Idag har vi storleksordningen 70 miljoner intäkter från där. Vi behöver komma upp i 300 för att finansiera egentligen produktionen av innehållet. Gör vi det, då står vi starka gentemot en... olika konjunkturer. Plusintäkterna går direkt till din lön, Jan. Det är lite oklart faktiskt. Du skulle kunna räkna på det. Det kan du ta som en uppgift. Jag skulle kunna räkna på det. Det är faktiskt 1,2% ungefär. Ja, men jag har inte riktigt tittat på det faktiskt. Men det skulle jag kunna göra. Det kanske du kan göra. Ja. Jag hör av dig. Vi har fått ett sms från Roffe som skriver: hej Jan, jag är frilansare och jag måste säga att det är pulsen att förmedla när det händer som är det som driver mig framåt. Saknar du fältet som chef? Undrar Roffe. Jag gör faktiskt det. Jag tycker att det är väldigt roligt med det uppdrag jag har nu. Men jag har någonting i mig som gör att jag saknar den här känslan att vara på plats där det händer. Att vara med om det och att få skildra det. Det är alltså själva grunden till varför man blir journalist. Det måste jag medge att jag saknar. Jag försöker tänka att nej, men det var en fas i mitt liv. Nu är det här som gäller. Men jag saknar det fortfarande. Det måste jag medge. Men ja, för David, du var ju inne på det under låten här, va? Ställde du frågan. Vad är det naturliga steget efter att man har jobbat som chefredaktör, undrade David. Och det är en jättebra fråga. Om man nu är högst upp, vad gör man då? Jag försöker att inte fundera på det. Jag tror att det är klokt om man har den här typen av uppdrag att inte tänka jättemycket på det. Men det är klart att jag har sagt till mig själv att det ligger alltid i farans riktning att få sparken på ett sånt här uppdrag. Det kan bokstavligen vara den enda vägen ut, ibland för alla inblandade. Men jag har sagt också att om jag inte får sparken, då ska jag värdera det här efter 5 år. När det hade gått 5 år så gjorde jag det och kom på att det här är fortfarande för kul. Jag har fortfarande för mycket saker kvar som jag vill genomföra. Så att nu skjuter vi upp den här frågan i 5 år till, för så vitt jag inte får sparken. Ungefär så där, det här är ju ingen exakt vetenskap, men ungefär så tänker jag. Sen har jag någon naiv dröm om att kunna fortsätta skriva på något sätt, uttrycka mig. Det är det som jag, om jag ärligen ska liksom känna, när känner man sig mest nöjd? Det är ett bra mått. Och det är klart att om jag tycker att vi i ledningsgruppen har tagit ett bra beslut och jag ser att människor runt mig växer och vilket är mitt jobb egentligen, att liksom få medarbetare att växa och ta större ansvar och sådär. Visst, det är en otrolig tillfredsställelse det, och jag har lärt mig det, att vara chef handlar om att verka genom andra. Jag har lärt mig det över åren.
Men allra skönast känns fortfarande om jag tycker att nej, men den här kolumnen märker, den sprids, den diskuteras. Och så här, och det är ju ett litet sammanhang, det fattar jag också. Det är mest andra journalister som reagerar och kommenterar på det som jag skriver. Men det finns en tillfredsställelse i det som faktiskt inte går att ersätta hela vägen ut. Det handlar om något skapande, tror jag, någon kreativ ådra som bara får utlopp på det sättet. Hej Morgonpasset och Jan. Känns som att det är svårt att få ett ärligt svar på denna fråga, men ändå. Har ni tryckfrihet eller har ni stoppats att eller blivit avrådd att publicera en artikel av högre makt? Med vänlig hälsning, anonym. Det är en bra fråga. Jag har aldrig blivit utsatt för någon ägare av den typen av påtryckning. Jag önskar nästan att jag hade det, för det är så spännande att se vad skulle de reagera på. Men jag kan ärligt säga att det har aldrig hänt. Men jag vet att Janne Scherman till exempel i sitt sommarprogram berättade hur företrädare och ägarfamiljen hade haft synpunkter på när TV4 publicerade granskningen om drottning Silvia och sådär till exempel. Ja, okay. En sån situation har jag aldrig varit i. Ingen från Schibsted som äger Aftonbladet eller LO som äger 9% av Aftonbladet har någonsin lagt sig i på den nivån någonting som vi har drivit eller publicerat. Nej. Andy skriver, jag levererar kvällstidningar i Eskilstuna. En generation som läser den fysiska tidningen är på väg och dö, märker jag på antalet tidningar jag delar ut. När tror du den fysiska kvällstidningen försvinner helt? Med vänlig hälsning, Andy. Bra fråga, men jag tror att vad gäller för Aftonbladets del så har vi sagt att vi bryr oss inte så mycket om den frågan. Jag tror ju själv, om jag ska svara rakt på frågan vad jag tror, så tror jag att det kommer ta lång tid innan papperstidningar helt försvinner. Men det tidningsföretag som tror att framtiden ligger i papperstidningar, det kommer gå illa för dem. De kommer nog att gå under, för det är precis som var det hon eller han, var Andy. Ja, skriver att det blir färre och färre som faktiskt använder papperstidningar som nyhetsförmedlare. Däremot är ju papperstidningar en härlig produkt, så att säga, om du ska åka tåg, vara på stranden eller bara, du gillar det för att det är papperstidning, ja, men det har väldigt lite med nyhetsförmedling längre att göra. Jag tänker på alla de här bilagorna nu som kommer, alltså när jag köper kvällstidningarna, det gör jag när alla de här härliga hemmabilagorna kommer, alltså inredning och sånt där. För det har man ju inte klickat på, för vi klickar inte på några dyra plus. Nej. Så då är det någonting då som lockar folk. Det tror jag också har. Alltså magasin som kan nischa och hitta en publik, där finns någonting som ännu inte är översatt online. Den typen av livsstilsjournalistik som handlar typ om matlagning eller inredning eller vad man nu gillar, det är fortfarande inte fullt. Det är ingen riktigt som har haft framgång med det online. Det bekymmersamma är ju att magasinsmarknaden sjunker ju också. Så att man, var tar det där intresset vägen? Det är en stor fråga, men där tror jag också att det kommer finnas magasin i vissa nischer som kommer att ha sin publik. Det är jag rätt säker på. Finns det någon legitim kritik gentemot kvällspressen? Och vad skulle det vara i så fall? Jo, men det kan det absolut göra. Och däremot så tycker jag att man legitim kritik bör riktas i enskilda historier. Då blir den konkret. En kvällstidning ägnar sig åt att ibland pusha gränsen. Alltså hur långt kan du liksom dra en fråga? Hur nära kan du gå i en händelse till exempel? Och där finns det absolut relevant kritik. Vi trampar över gränsen ibland. Och då konkret är det viktigt exempel att på när ni har gått över gränsen? Det finns, jag har svårt att dra något sådär, men jag kan ta ett ur minnet som är ett exempel som berörde mig väldigt djupt, men som jag tror inte blev något större liv om. Jag publicerade namn och bild på en ung kvinna som dömdes för stämpling till mord i Australien. Hon dömdes till ganska långt fängelsestraff i Australien. Men hon hade träffat en kille. Storyn var att hon hade åkt dit, så här ung, lite äventyrare som man är bra om man är i den åldern säkert. Men hon hade då hamnat i dåligt sällskap, det var rätt uppenbart. Och hamnat i kriminella kretsar och det begicks ett mord. Och hon dömdes för stämpling till detta mord, det vill säga att hon har varit med och planerat det. Då valde jag, det här var ganska tidigt, att publicera hennes namn och bild. Det hade ändå en relevans, tyckte jag. Och i synnerhet som samtliga australiensiska tidningar, det här var all over internet. Och då tyckte jag så här, varför skulle vi inte publicera det? Den morgonen blev jag uppringd, och det är tidigt på morgonen, förmodligen på grund av tidsskillnaden, av hennes pappa som är helt förkrossad över detta och säger att ni har omöjliggjort hennes liv och leverne i Sverige. Det här är hennes vänner och så vidare. Och då kände jag efterhand så där, var det verkligen, kan jag säga att det var av ett oavvisligt allmänintresse, hennes namn och bild.
Jag skulle kunna sätta mig på någon publicistisk höghäst och säga, ja men döms man för ett så pass allvarligt brott så då är det, då är det av oavvisligt allmänintresse. Det var ju mer fakta runt den här storyn, den var ganska okänd i Sverige. Det var en spektakulär historia, den blev en story, mer av en story senare, men det kändes inget bra. Och det, den kritiken var, skulle jag säga, den var väldigt relevant och den fick mig att tänka på ett annat sätt lite grann. Men kände du att du gjorde fel där då? Ja, jag kände det, även om jag skulle kunna sätta mig, och det här är så svårt att utgiva frågor, att de är inte så formellt enkla, alltså formellt kan de vara enkla, men de kan vara på ett helt annat sätt. Och ibland kan det vara lite svårt att sätta fingret på val, men det är väl inga problem att liksom namnge en person som har gjort sig skyldig till ett så allvarligt brott. Men om du tittar på omständigheterna kring brottet, om du tittar på publicitetsskador det här får för, i hennes fall då, kring hennes familj, då är det en annan sak. Och det är väldigt ofta, tycker jag, som det är populärt i publicistiska kretsar att säga att man är konsekvensneutral. Eller på tuffare engelskt uttryck, publish and be damned. Alltså, du bara publicerar, det är en viktig yttrandefrihetsprincip. Du bryr dig inte om konsekvenserna. Mm. Det är väldigt sällan sant. Du väger ofta konsekvenserna för inblandade och framförallt publicitetsskador för sådana som i andra hand eller tredje hand. För barn eller anhöriga eller närstående eller sådär. Ja. Men det var en sån. Men jag tänker, det måste ju finnas många sådana som ni har publicerat namn och bild på vars pappor inte ringer och gråter, som ändå får de här konsekvenserna för dem. Det har det säkert, men jag skulle säga att jag väger den typen av, sen den händelsen så väger den här typen av publiceringar noggrannare. Och det är fortfarande, det finns ett allmänintresse, tycker jag. Vi har en ganska konstig uppfattning i Sverige om var den offentliga arenan går. I väldigt många västländer, i alla skulle jag säga nästan, så är det fullständigt självklart att om du gör det till föremål för rättsstatens prövning så är det av allmänintresse vem du är. I Sverige har vi en tradition av att det är inte av allmänintresse vem som har gjort vad. Det är en ganska konstig inställning, måste man vara klar över. Att Sverige, vi har en avvikande uppfattning i Sverige kring namnpubliceringar, kring brott till exempel. Jag tycker att den är försvarbar. Jag tycker att vi har en ganska bra tradition i Sverige och den bygger i grunden på att vi inte är konsekvensneutrala. Vi ser effekterna. Det är ju sällan du har skäl att ömka en brottsling som har gjort det ena eller andra hemska. Då kan man på goda grunder säga att hon eller han har, liksom, har egentligen upphävt sin rätt till integritet. Har du begått ett fruktansvärt brott och du döms för det, då är det svårt att hävda sig. Ja, fast det där har ni inte med att göra, det är en privat sak. Det är svårt att hävda det. Däremot, döms men är det, menar du att utomlands så är man snabbare med innan de döms att publicera namnet? Ja, man och du känner att det är dit du vill vara på väg? Eller? Jag vet inte om jag vill vara på väg dit. Jag kan bara konstatera att för att, olika att bli åtalad för någonting, det kan ju vem som helst bli, men utan att vara... Ja, fast åtal, när du kommer till åtal... Eller menar du då? Ja, när det kommer till åtal, om vi ska ta det enkelt från början. Om det finns en misstanke, då kan det finnas en massa skäl till att inte gå ut med namn och bild. Du kan störa utredningen till exempel. Mm. När du kommer till åtal, då har det skett en första prövning av bevisen. En åklagare är ju då övertygad om att det här räcker till fällande dom. Mm. Annars får du inte åtala, bokstavligen så är det så. Mm. När det har hänt så är också utredningen klar. Det vill säga att du kan inte störa utredningen längre genom att publicera uppgifter i det. Så åtal är den första punkten, tycker jag, där man på allvar bör överväga. Sen finns det en massa andra fall. Inget av det här är svart och vitt. Det finns fall med omständigheter där det publicistiskt, det är ingen tvekan om att det finns ett intresse för namn och bild. Du kan ta, vad ska jag ta, Änglafallet som alla känner till. Ja. Han publicerades ju långt, långt före åtal av samtliga medier. Och det fanns väl goda grunder till det. Så att det är inte alltid eller samma han, sak. Anna Lind då, han som inte hade mördat, var inte någon som blev uthängd i media innan? Innan de hittade den verkliga mördaren? Jo, det stämmer. Och var det bra då? Nej, det är inte bra. Det är ju ett felaktigt... Men det känns som att det är dit du känner att det är på väg. Jag förstår att du försöker ge en mer nyanserad bild, men ändå att du vill pusha tillbaka gränserna, att man ska kunna hänga ut folk i media innan de... Nej, jag säger egentligen tvärtom. Jag tycker att vi har en bra tradition i Sverige när vi väger verkligen fall för fall. Mm. Men jag tycker att i publicistiska kretsar kan det nog vara bra att också vända på den här argumentationen, för att du blir alltid ifrågasatt när du publicerar namn och bild. Det är lika rimligt i ett internationellt perspektiv, skulle jag säga, att ifrågasätta publicister vid åtal till exempel. Varför i hela världen nämner ni inte vem det här är? Mm. Varför är det här inte av allmänintresse? I Sverige är det fult. Alltså, i Sverige är det fullständigt självklart att du blir hyllad som publicist om du inte berättar saker. Det är en konstig publicistisk utgångspunkt. Det är bättre att bli ifrågasatt, varför berättar ni inte det här? Varför berättar ni inte vem det är? Men vad betyder allmänintresset i såna här fall? Alltså...
Vad ska allmänheten göra av den kunskapen? Det är en bra fråga. Och väldigt sällan tycker jag att det finns rationella svar på det. Vad ska jag göra åt det? Du kan ju säga till exempel att en våldtäktsman som har begått en rad olika våldtäkter. Det kan ju finnas ett allmänintresse. Smart du är känna... som tar upp just det nu när det är en kvinna som ställer frågan. Ja, eller hur? Eller hur? Jo, man inte... Nej, men det är på riktigt. Inte... Det är ett av de mest tillämpbara fallen därför att det är vanligt med återfallsbrott i med den typen av brottslighet. Det är klart att det är lätt att teoretiskt argumentera för att det är ett allmänintresse att känna till den identiteten. Å andra sidan är det så, när vi känner till den typen av brott, då ska den här personen sitta x antal år i fängelse. Vem kommer ihåg det? Mm. Alltså i praktiken ser det ut så teori och praktik i den här frågan är väldigt svår. Jag tycker nog att vi har en bra balans i Sverige där vi diskuterar de här frågorna och är försiktiga med namn- och bildpubliceringar. Jag tycker att jag var mer radikal när jag var yngre, kan jag säga. Med stigande erfarenhet och ser vad publicitetsskador kan göra så är jag mer försiktig och tycker att vi har en bra, lite bra fall till falldiskussion i Sverige. Men jag säger bara att man ska vara klar över att den är ovanlig. Det är konstigt tycker jag att upprört peka på publicister och kräva att de inte ska berätta saker. Man kan likväl vända på den 180 grader och ifrågasätta varför publicerar inte det här. Hörru du, Jan, jag ljög när jag sa att vi skulle hålla kvar i 20 minuter. Det har gått 22 nu, så nu ska vi släppa dig. Tack för att du kom hit. Ja, tack. Tack. Naomi Pilgrim med Money. Innan var det också någonting. Det var Will.i.am och Britney Spears med Scream and Shout. Och det här programmet heter Morgonpasset i P3. Jag älskar det här programmet. Fy fan vad jag älskar det här programmet och er. Detsamma, ja, jag med. Allt det där kan jag skriva under på utan att blinka. Jajamän. Ja. Det här är helt med. Vilken ventil. Det är verkligen som tryckkokaren hemma hos morfar när man var liten. Älskar er. Nej, men alltså, jag måste bara säga, igår när jag fick ett sms från Kakan, för hon var här igår. Du bara träffade henne igår. Ja, jag träffade henne hon igår. Hon är sjuk på något sätt. Ja, precis. Mm. Och jag skulle varit ledig idag. Nej, men alltså, hon skrev det då. Jag blir aldrig frisk. Kan du hoppa in för mig? Jag bara, ja visst. Och så bara, alltså, hela min dag blev så mycket gladare igår för att jag visste att jag skulle gå till jobb. Ja. Jag klarar inte av att vara ledig. Jag tycker det är så jobbigt. Livet fick en mening. Livet fick en mening. Jag ja. Behöver vara någonstans ja, någon där folk bryr sig om mig. Mm. Alltså, det gör all skillnad. Ja. Vad är Kakan för sjuk då? Blev det gråtfärg? Det lät jättekonstigt. Vad sa du? Ja, men hon är sjuk på något sätt. Ja, men jag vet inte om hon är förkyld. Mm. Eller jag tror... ja, men den enes någonting, den andres lycka. Den enes död, den andres bröd. Den enes död? Ja. Den andres bröd. Ja, okay. Ja, det var ju väldigt hårt nu och drastiskt. Ja, men nej, så är väl ändå uttrycket. Så är det. Så är det väl. Så är det väl. Eller den enes bröd, den andres död. Man kan vända och vrida på det där. Det beror på vem man är och vem man pratar om. Vem man pratar med och vilken situation det är. Nu sa vi situation samtidigt. Ja, men vi är ju så lika. Vi är ju så lika, du och jag. Det är oftast yttre omständigheter som bestämmer saker. Alltså det här är ingenting med det vi pratar om att göra, utan det här är någonting som jag bara tycker att det här vill jag få sagt. Ja, exakt. Och nu sitter du så här högt upp igen och säger bara saker. Ja, det är oftast yttre omständigheter som bestämmer saker. Så jag sitter han så här högt. Ja, jag blir också så här, vad menar han nu? Ja, det är jättekonstigt. Ja, men när man säger viktiga saker så vill man att alla hör. Ja. Har du åkt ner lite nu eller? Nu har jag åkt ner lite. Jag har inget viktigt mer att säga. Nej, okej. Nej, men då så, då fattar jag. Det är en cue för mig.